Vi ska ta veckans bondjävel också. Det var ju såklart många som ville ha David Elm då som veckans bondjävel. Jag känner ändå att det på något sätt rimmar dåligt med hans poäng som han vill lyfta fram. Och då att vi inte ska lyssna. Även om han gör ett snedsteg så ska inte vi göra ett snedsteg med att inte lyssna på vad han faktiskt vill ta upp. Men vi väljer Kim Bergstrand här och det är, jag är inte jätteupprörd över det. Jag tycker det mest är ganska kul. Men det är, han får veckans bonjär för hans drev mot Sebastian Eriksson. Magiskt. Han är allsvenskans bästa MMA-spelare. De två omgångarna som har spelat så har han ju varit på honom. Ja. Trots när vi inte möttes. Alltså jag skriver ju bara under egentligen. Får jag välja vem som är den största grisen i allsvenskan så säger Sebastian Eriksson 10 av 10. Ja, Magnus Eriksson där också. Så det, jag förstår poängen. Nej, jag tycker det är roligt. Jag gillar när det kastar lite skit. Faktiskt. Det är skönt att inte vara liksom se alla standardsvar hela tiden alla intervjuer. Nej, men du kan ju ge Sirius planskötare en del också. Ja. Nu var det ju snack om att de skulle få flytta matchen till Gävle. Alltså. Som de har skrivit upp som sin reservarena. Mm. På grund av att det liksom är fyra korslagda grässtrån på studenternas just nu. Ja. Han får veckans bondjävel lite med glimten i ögat för att han var så bitter och drevet mot Sebastian Eriksson. Jag gillar ju Sebastian Eriksson. Men så är det med det helt enkelt.